se, skott, skjut! På det! Jobba nu, ta min jobb! Nej, kör! Ta min jobb på det! Avstå upp! Kom in, titta på det! Där, vänster! Ja, det här är ute! Erik! Ja, jag vet! Framåt! På det! Kom in i det! Nej. Hittills har det inte varit värt att komma upp 9 på morgonen på en söndag morgon för att se på det här. Snyggt skott. Jobbat hem nu! Skada på plan 1 som på plan 2 som drabbade Systembolaget. Bra, Anders! Men matchen går vidare. Ja. Klart att matchen går vidare. Outline. Ja. Vad tycker du om vädret idag? Passar det bra för fotboll? Eller? Nej, det är kallt. Ja. Och sen regnar det lite smått. Så att... Jag pratade med målvakten Krilla. Han tyckte det var bra att solen inte ligger på, för då svettas man ihjäl. Snyggt skott där, men... Ta markering! Knacka nu, Magnus! Det blåser för mycket. Ja, just det. Men om det blåser åt rätt håll så är det bra. Men inte om det blåser in eget mål, så att säga. Sveriges jazzband som har ett 20-tal skivor. Vad tycker du om jazzbandet de har här idag? Nej, det är inte jättebra, det är inte direkt min. Ska du inte köpa deras CD-skivor de som de säljer här? Nej. Finns på Mega också. Om jag ändrar mig kan jag gå dit då. Ja, just det. De är öppet mellan 10 och 7 vardagar. Ja, vi har kommit in matchen en liten bit här. Batterierna har tagit slut, så att vi får se nu sammandrag av matchen. Bitar av den, så att säga. Och nej, nu sätter de igång musiken. Då ska vi se, kan det här anfallet leda till någonting? Nej, snyggt försvar där av... Ska vi se. Krille skjuter ut bollen. Han väljer att lägga ner. Ska vi se. Ännu ett anfall av MBN som inte gav någonting. Men det är en underhållande match i alla fall. Det är väl inte, jag vet inte hur lång tid det har gått av matchen, men det är alltså 1 gång 20 minuter. 0-0 fortfarande. Inga större målchanser, för att säga. Bägge har respekt för varandra. Aj. Inte bra. 1-0 till socialtjänst. 1-0 till socialtjänst. Ack så bittert. Och där satt första målet på plan 1. Socialtjänsten, MBN 1-0. Jag zoomar in Krilla här. Ja, då vi hoppar fram lite här. Det står alltså 1-0 till socialtjänst. Och ännu ett anfall av MBN. Och vad tyckte du om målet, Anna? Var det ett snyggt mål, eller? Ja, det var ganska snyggt, men det var bara röta. Det var bara röta, jag håller med. Och det lär sluta 1-0 om jag får komma med mitt eget personliga tips. Krilla, varför gick det som det gick? Ja, men åker du hem kan man köra. Aha. Här har vi anledningen. Men, vad heter det? Ska du se att Ta där! Jo, fågel! Fågel! Imorgon kan du få. Ja, men kan inte jag låna dig idag så får du... Ta där.
Du vill låna hela videokameran? Nej, bandet bara. Ja, du har. Jaha, Okej, du får göra det. Ja, men jag kan få det. Va? Ja, det kan du. Jag kan bära över det sen. Men Det är ramp. jag kan bära över det så fort jag tittar. Men har du inte en sån där adapter? Har du en, är den, vad är den? Ja, det är det. Ja, men då lånar jag bara adaptern. Ja, det var 8 mm hemma. Ja, men den här adaptern, det är ju sån där som man kan lägga i barnen. Varför gick det som det gick nu då? Varför? Och jag sitter klar också, så här. Morsen alla gick upp. Ja. Så jag sa åt dem att de skulle dricka te med honung. Ja, gjorde de inte det? De gjorde inte det, det var därför. Och Vilka idioter. sen så skulle de ta på sig svarta kalsonger.